du höra mer? Vill du komma fram? Vill du hugga av din höga hand? Ska du skrapa bort? Har du redan gjort? Har du inte lust att skrika stort? Jag vill inte hem, aldrig mer igen. Jag vill inte se dem mer. För sent att ångra sig, jag blöder. Gå tillbaks, du vet ju inte vad du ställer till med nu om du förstör allt. Ska du ha en smäll? Ingen här är snäll. Jag vill inte skrika mer ikväll. Jag ska sticka bort, bort där allt är varmt. Ingen kan få tag i mig, de vill. Det är ingen risk att bli slagen då. Jag vill inte ha mer stryk ändå. Kan ju sno någon mat, snabbt köp ut såklart. Kan ju lägga upp en plan för hur jag ska kunna göra. Bäst du kommer in med detsamma. Det är bäst vi pratar med din mamma. Vi kan inte stå här ute i kylan. Maten kallnar och båda är vi trötta. Syrran sover och pappa han är hemma. Ingen ska slå dig fast tvn är krossad. Kom nu grabben, ta mig i handen. Farligt, farligt, hänga i ryggen. Ingen bryr sig om varför jag har gjort som jag gjort ikväll. Det skiter i. Jag har ingen kvar som jag litar på. Jag kan lika gärna. Ni får aldrig mer tag i mig igen. Jag ska släppa taget alldeles strax. Hälsa dem att allt är deras fel. Jag blir bara född i fel familj. Ingen bryr sig om vad som händer mig. Jag kan lika gärna slänga mig. Hus från räcket är, det går väldigt fort. Ingen här behöver plocka upp vad som blir kvar där nere. Lugna dig nu grabben, jag tar tag i armen på den. Ge mig andra handen så jag. Varför tog du tag? Jag vill hoppa ner. Släpp mig, jag vill inte. Jag är glad du lever och inte dödar ner. Allting ordnar upp sig, du är räddad. Kom så går vi hem nu till din mamma. Var hon väldigt rädd, brydde hon sig om vad som hände mig. Pappa var väl arg, skrek väl och stod i som han alltid gör. Syrran brukar gå och krama mig ibland när jag är där. Hon är då i sin säng nu. Ja det är hon, hon vet vad som hände. Men pappa din han var nog väldigt rädda. Tycker mer om dig än vad du fattar. Och mamma din har gråtit hela kvällen. Ja, jag går väl hem med lite mat och bröd och sen. Visste inte att de har brytt sig om hur jag har mått. Aldrig har vi gjort något som förut. Jag är lustig för att jag är ovan. Det är de skraja. Ni får bjuda till nu hela bunden. Det ska gå om alla bara vinner. Ingenting att oroa sig för nu. De förstår att du har haft det svårt nu. Men du får nog hjälpa dem du också.